Jag skulle lite framåt va? Måste vara här, måste vara framför hjulet. Framför hjulet. Om du gör det där, hjulet sticker och man laddar så. Ja. Det är så jag gör det på skateparken. Det är surt. Jag hatar det. There's no saving us. There's no saving us. Man tar av sig hjälmen och man landar på arslet. Det är justice. Det är justice. Det är justice. Ah. Du måste lära dig den där bomben. Ja. Men man behöver bara här. Här. I need a break. Säkert, fan.